De här när de ska ta sina offer, biter, är de giftiga eller kramar de sönder eller? Ja. Så han inte biter mig nu här? Nej, han är inte giftig. Han är inte giftig? Han biter inte. Det var vilket fint armband jag fick här nu. Hörru du, hur kommer det sig att du skaffar dig en orm? Det här är ju inte din, den här har vi fått låna, men du har en likadan. Som heter? Albin. Albin. Herr Albin. Vad är det här för sort? En strumpa på en snok. Du vill gärna ha den för dig själv, du. Ja, men. En strumpebandsnok, det var ett lustigt namn på en orm. Varför just ett strumpebandsnok, vet du det? Nej. Hur länge har du haft en sån hemma? Som mest... nästa sommar... Inte nästa sommar... Den som var... Bakom den andra sommaren. Aha, förra. Förra sommaren. Oj, oj, oj. Hörru du, jag tycker... Jag tror det i alla fall. Den luktar... Har den fisit? Det luktar lite. Har den stjärten här? Jag ska se om den har fisit där. Här. Är där stjärten? Jag tror där. Här någonstans? Det ser inte ut sån här fisit. Men vad snygg den är. Den är alldeles blank. Ska Albi få vara med dig? Nej. Vem ska du vara? Alice Cooper. Alice Cooper? Jo, jag tackar. Men hörru du, brukar inte han ha ormar med sig? Jo. Ja, precis vad jag visste. Är det därför du har valt Alice Cooper kanske? Mm. För att han gillar ormar? Och det var ju inga problem här att hitta kläder, eller hur, Niklas? Va? Om du då ska vi se här, så Niklas. Den här ormen tog ju upp hela din tid. Nitar och grejer. Jag fick inte ens hålla i den här fina ormen. Men jag tror att du får ta med den in, ser du. Precis som Alice Cooper. Va? Ja. Ja. Fast den luktar märkligt alltså. Ja. Okej. Okay. Är du beredd? Ja. Ja, då ska vi få se. Niklas förvandlas till Alice Cooper! We got no choice. All the girls and boys.
nästan rädd för dig. Oh, vad du är läskig. Du ska få stå så här så alla andra får se hur. Va? Oj, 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 vilken rock'n'roll-konsert det blev, Maria. Vilken ballentré, va? Lite av Alice Coopers signum är att ha en sån här skräckrock-show. Och han brukar ju gilla att skrämmas. Och du håller på att skrämma livet ur mig när du kom in med en orm, för jag är nämligen skitskraj för ormar. Det var tur att du lämnade den. Ja, du blev den hit. Väldigt tur, för jag blev alldeles svettig här. Men sen om man ska gå till dig då, till CM-framträden, så tycker jag att du har en enorm utstrålning och energi. Jag blev alldeles lycklig, för det bästa jag vet är nämligen hårdrock. Det kan inte många tro, men det är så. Jag såg att du satt och diggade. Ja, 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 jag var alldeles lyrisk kanske. Jag vet inte vad jag ska säga. Det var otroligt bra. Och vilka häftiga hopp! Va? Va? Ja. Lina, är du också rädd för ormar? Nej, det är inte. Det är inte. Men det här var ju äkta rock'n'roll. Alltså. Det går inte att ta miste. Hur kommer det sig att du valde just Alice Cooper? Ja, jag tycker han är bra. Han är bra? Du lyssnar på honom? Ja. Och en syrra också som heter... Alice. Ja, just det. Du har en syrra som heter Alice. Hade det något med valet att göra? Skulle du själv vilja bli hårdrockstjärna? Ja. Ja. Ja, jag har alltid haft en dröm att få stå på scenen och leva ut precis så där som du gjorde. Så jag tyckte det var jättebra, verkligen. Super. Ja, först kom Lill-Babs och sjöng om våren och sen kom Alice Cooper och sjöng om sommarlov. För det handlar om sommarlov, va? Schools are for summer. Ja, just det. Du förstår, nu är det väldigt nära finalen. Men vi har en artist kvar. Så vi ses lite senare. Niklas, nu sticker jag och träffar Jessica. Hej! Hej Jessica! Hej! Du verkar ju vara på strålande humör. Ja. Vad härligt! Varför är du så glad idag? Ja, för att jag ska träffa dig. För att träffa mig? Ja. För att du är här? Ja. Ja, är det spännande? Mm. Vad håller du på med annars? Jag dansar. Jaha. Det är många som dansar idag. Vad dansar du? Jag dansar showdans och jag dansar, ja, till exempel jag dansar hiphop. Ja, det gjorde Daniel. Jag vet inte om du såg Daniel som var första artisten. Mm. Han hade hiphop. Han skulle ju ha ett program om hiphop. Eller dans. Jaha. Jaha, förstår du. Du har ju rest väldigt mycket. Ja, det har jag. Ja, och du kan en del språk. Ja, tre språk. Tre? Mm. Jag trodde det var två. Vad är det för språk du kan? Ja, egentligen två. Svenska, engelska och ungerska. Ja, det blir ju tre med svenskan, ja. Ja. Det har du ju rätt i. Ja. Mm. Ungerska? Mm. Min mamma kommer från Ungern. Ja, så din mamma kommer från Ungern. Då pratar du det flytande. Mhm. Kan du säga något sådär på? Ja, jag kan säga hej. Ja, hej. Få höra. Sia. Sia. Ja. Och tack. Kössenem. Kössenem. Vad ja. Kul. Men engelska då? Mm. Är du bra på engelska? Ja, jag går i engelsk skola och klass. Jaha, är det därför? Mm. Ah. Then we can talk English. Yes. Yeah. Without any problems. No. No. How are you? Fine. Fine. And you? I'm fine, thank you. Yes. Hörru, du sjunger ju väldigt bra har jag hört. Ja. Mm. När du inte, du mimar ju, nu ska du ju mima. Ja. Men du sjunger själv också. Ja, jag sjunger på riktigt. Då. Du sjunger på riktigt, ja. Mm. Du verkar så där så att du vill börja liksom. Ja. Du är lite sugen på att komma igång. Ja. Ja. Jag ska inte hålla dig länge ute. Jag kan ju fråga dig då vem du ska vara. Madonna. Madonna! Wow! Madonna! Hörru du, hon dansar ju rätt mycket. Nej, inte den Madonna, Evita. Ja, så är det den du ska göra ur filmen? Ja, då blir det ju inte så mycket dans. Och då får du någon tjus. Och titta, vilken vacker. Är det ädla stenar här? Mm. Oh. Mm. Och så får du sån tjusig håruppsättning förstås. Mm. Ja, det här blir ju fint. Ja, mm. Okej? Okay? Ja. Då ska vi få se Jessica förvandlas till Madonna! Thank you.
Tjusigt. Vilken stämning det blev. Ja, verkligen. Jo, jag tycker att du gjorde en mycket välgjord och porträttlik Madonna. Och som skådespelare så skulle jag vilja säga att det var ett mycket proffsigt framträdande. Du var både närvarande och självklar på scenen. Tack så hemskt mycket. De här alla stora dramatiska gesterna som är i den här låten, som du här och de här vackra, jag kan inte göra så där. Jo, jag tyckte det var rätt bra. Var det rätt bra? Ja, i alla fall. De har ju fångat jättebra. Det är ju precis. Sen ska vi veta att det ser väldigt häftigt ut när du står där uppe och liksom är väldigt tjusig. Och så. Kändes det så också? Ja. Ja, jag förstår det. Spännande. Ja, vad säger du? Ja, jag tycker det var fantastiskt bra. Jag vet hur svårt det är att stå så där ensam på scen och sjunga en lugn låt och kunna trollbinda en publik, men det tyckte jag du gjorde jättebra. Att kunna uttrycka någonting med väldigt små gester sådär, bara lite grann och bara vara helt avslappnad. Och jag tyckte, jag är rörd faktiskt. Har ni sett filmen förresten? Ja. Inte jag. Har du sett filmen? Jag har sett delar av den. Två gånger. Två gånger, ja. Inte den barnförbi? Nej. Nej, jag tänkte att den kanske var läskig sådär. Från 11 år. Jaha, ja. Du smet ju in där då förstås. Ja. Två gånger. Och grejen är ju också, eftersom det är rätt svårt att mima när det är så tydlig text. Mm. Men du har ju så bra koll på engelskan där. Ja. Det måste ha hjälpt dig mycket. Mm. Nu la jag mig i ert snack här. Det var väldigt. Jag ville fylla i lite där. Ja, Jessica. Mm. Nu är det ju inte långt kvar innan finalen, eller hur? Mm. Men först så ska vi ha en liten tillbakablick. Vintern varit svår. Aprillen när du nu till sist slår ut ditt blonda hår. Nervöst här på scenen. Det har ju varit hårdrockkonsert här och vi har haft halva Argentinas befolkning här som har lyssnat på Evita och Peter Andrew, Hjärtekrossare, Ace of Base och Lil Babs. Jag tror inte
att det blir lätt för juryn idag. Innan juryns ordförande berättar för oss vilken eller vilka som kommer etta, tvåa och treorna där, så tänkte jag passa på att tacka vår jury. Maria Rådsten, Lina Plejel och så Tommy Nilsson naturligtvis. Och nu är ordet ditt, Tommy. Ja, det har varit jättetufft som vanligt. Vad tycker ni, tjejer? Det var svårt. Ja. Men något beslut måste vi komma till. Och därför så har vi då bestämt oss för följande. För att med glödande energi och attityd, med stor inlevelse, framfört äkta rock'n'roll nummer 2, Alice Cooper. Kan du ha ormen där i, va? Ja, så är det då extra spännande förstås. Ja. Men jag ska försöka göra pinan kort. För att med stor närvaro och med exakta gester porträttlikt fångat dramatiken hos originalet. Nummer 1, Madonna! Åh, den är tung! Grattis! Grattis! Och som nummer 3, Peter Andre, Lill-Babs och Ace of Base, förstås. Ska vi se om jag får med? Åh, här Anna. Anna Lill-Babs, grattis! Och hela gänget Ace of Base, ni får en varsin sån här. Alldeles efter programmet ska ni få en varsin sån, grabbar. Och vi har här också Daniel. Grattis! Grattis! Ni har varit jätteduktiga. Ni kan hålla i den båda två där, så får ni en varsin sen. Ja, alla vill hålla i pokalen, det är självklart. Det var allt för ikväll. Och jag vill bara tacka så jättemycket våra artister, våra dansare, alla här i studion och ni där hemma. Vi ses igen om en vecka. Ha det bra så länge. Hej då!